Vilket intervall tillhör x om vi har det här intervallet då från minus 1 till plus 1? Och x kan vara minus 1 och x får vara 1 här. Så då har vi minus 1,1 och så sen är det ett slutet intervall så blir det de, där, eller de här hakarna sådär.